Hej allihopa, det var Susanne här. Det här är bara en kort tackvideo i stort sett. Nu är jag uppe i 64 prenumeranter. Det är jätteroligt, jag är jätteglad för det och tacksam. Och som jag har sagt kanske i mina tidigare tackvideos eller tidigare videos överhuvudtaget så ni får jättegärna tipsa om min kanal till era vänner och så. För det kan, då kan jag lättare få lite fler prenumeranter. Och så brukar jag även göra så att jag tittar lite på YouTube, vilka som gör intressanta videos och så tar jag kontakt med de YouTubersna. Så kan man också göra om man vill ha fler prenumeranter. Det gäller att man måste våga liksom ta kontakt med andra människor. Och så. Så att annars får man bara vänta helt enkelt tills någon hittar ens kanal och sådär, ja. Det finns lite olika sätt att få det på. Anledningen till att jag kanske gör en hel del misstag ibland i mina videos beror på för att jag är i grunden en ganska blyg person och jag blir lite nervös när jag ska filma mig själv, om man säger så. Jag tycker det är väldigt roligt att filma och fotografera andra människor, men jag blir mer nervös när jag ska fotografera eller filma mig själv, om man säger så. Så att, jag blir fortfarande lite nervig när jag ska vara framför kameran. Så därför kan det vara så att jag säger fel ibland och det gör jag faktiskt inte med flit, utan det är på grund av att jag blir så nervös och lite blyg sådär. Så, nu vet ni det. Ja, det har gått väldigt fort här. Jag har fått väldigt mycket prenumeranter här på bara en eller två månader, så har jag väl fått liksom någonstans mellan 10 till 20 prenumeranter kanske. Ungefär. Ibland så får jag en ny prenumerant varje dag och ibland så kan det dröja ett par veckor innan det händer någonting sådär. Det beror ju på liksom hur många som hittar till min kanal och sådär. Det, ja. Så. Ja, jag hoppas att ni har en underbar dag och tack snälla för att ni stöttar mig och ni kollar på mina videos och tycker om dem och tycker att de är intressanta och trevliga och roliga och så. När jag startade min kanal så var det först och främst av seriös anledning, för att på grund av att jag har Asperger syndrom och mina första videos var med många såna här informationsvideos då om min diagnos. Det var så det började, men sen så insåg jag att det kan vara roligt om man gör lite roliga videos och sånt också och inte bara en massa allvarliga videos, om man säger så. Så då tyckte jag liksom att nej, jag tycker att min kanal ska vara halvt seriös och halvt oseriös, för att det är en bra balans. Så det var väl tur att jag resonerade så, om man säger så. Annars kanske jag inte hade fått lika många prenumeranter och sådana saker. Så, ja. Som sagt, jag hade inte så mycket mer att säga nu. Så vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade och tack för att ni har så stort tålamod och förståelse för mig. Och att ni bryr er så mycket. Jag tycker om er allihopa. Sen vill jag bara säga några saker till. Snälla, tjata inte på mig om att göra vissa videos och sådana saker, för att jag gillar inte riktigt det. Så att om ni liksom, ni kan fråga en gång liksom, så svarar jag jättegärna på era frågor. Men fråga inte saker liksom 5, 10, 20 gånger liksom, för då blir jag irriterad till slut och då blir det inte roligt för någon. Så att, och sen så kom inte med massa krav om att jag ska till exempel köpa mer av någonting eller bättre av någonting, för att jag har inte hur mycket pengar som helst och jag, saker och ting kostar. Jag vänder mig främst till vissa barn här som inte riktigt förstår tydligen att
Även fast jag är vuxen och jag har mer pengar än er barn, så betyder inte det att jag kan köpa allting jag vill eller allting som finns. Så jag vill bara klargöra det bara. Men annars tycker jag faktiskt att de flesta är väldigt trevliga mot mig och snälla mot mig, och det är jättebra. Man ska vara snäll. Är man snäll mot andra så är de också snälla tillbaks. Oftast. Ja, tack för mig. Vi ses i nästa video som sagt. Tack för att du tittade. Prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och tryck tummen upp. Och det där, allt det där. Hejdå!